Tjohej på er alla där ute, och god jul, måste jag ta och passa på att säga. Och julen är inte slut än på ett litet tag. Men i alla fall, jag ska ta och visa upp vad jag har fått julklapp nu, denna julen. Det blir lite grejer som vanligt. Och ska ni ska få se här. Jag börjar nu med en liten grej som rör på sig lite och låter, va? Det är den här lilla varelsen. En liten hund som heter Scotty. Och han med tillhörande fjärrkontroll. Och som ni ser, det är två knappar här. Trycker man på den högra, ja, då går han. Och han kan inte svänga tyvärr, men han bara går framåt, men det är kul ändå. Trycker man på den högra knappen, och nu ser ni hur han skäller, och så viftar han på svansen också. Okej. Jag ska bara. Så, liksom. Det följer med den här också, en liten borste här till pälsen. Och när jag såg där så fick jag den här också. Så det här är gräshuvud, kallas den här för. Det, och jag vet inte om jag ska föreställa någon typ av gnagare, tror jag. Men i alla fall, om man vattnar den här så börjar det växa ut gräs från huvudet på en efter ett tag. Och då har jag inte packat upp med den här och inte vattnat den heller än, men jag ska ta och göra det, ja. Så får vi se hur det ser ut då. Nästa grej är inkopplat till tvn, och det är en sån här liten, det här är en spelkonsol faktiskt, som är väldigt liten. Den får plats i även här, som ni ser. Och här är både spelkonsol och handkontroll i ett. Och den har 200 inbyggda spel med. Ni ser här, när man sätter på konsolen, och då dyker det här upp. Och så, ja, här är en meny då med alla spel i. Så är det bara att trycka på, man trycker på en knapp här, så när man har vårt spel, och så, ja, så går det igång och så där, ja. Vi ser det. Ja, jag visar bara lite av ett spel här just nu, så ja, för att ni ska se lite hur det ser ut. Ja. Och nästa grej, en sån här lite lattjo-grej. Är det något slags, är det något mjukisdjur där? Ja, här uppe på han inte så mjukt, men annars så. Föreställer en hund här, som ni ser. Och så. Och här på ryggen så har han en stjärnprojektor. Och man startar den på. Och lyser i olika färger, så det håller upp handen här, så ser ni lite här. Det kommer upp, ser ut som stjärnor alltså. Det, ja, i olika färger. Som ja, det ser coolare ut när det är mörkt och sådär, och när det stjärnorna kommer upp i taket och sådär. Just nu har jag batterier i den, men det går på ström också. Det följer med en strömkabel till den, så det, man kan välja själv vilken man ska använda. Men jag använder som sagt batterier just nu, så kan jag ändra till kabel sen. Vi får se. Sen fick jag en hatt med, en julhatt. Som är lite röd och grön blandat, och så är det snöflingor på den. Och
Sen här står det Merry Christmas på den där. Nästa grej har jag inte tagit ur förpackningen än, men det så här, det är i alla fall det, utifrån det är ett tåg, är det ett jultåg som det står här Merry Christmas Happy Train står det där, och Merry Christmas Happy New Year står det på den vagnen, och ja, den går för batterier, det kommer ju så där att det lyser om den och kommer ljud och sådär. Ja, fick en skiva också som ni ser med Aretha Franklin. Den har jag inte lyssnat på den här än, men den är säkert bra. Jag gillar ju Aretha Franklin så. Ja. Det är ju lite bra låtar också, se. Sen kan vi ta och lyssna på den imorgon kanske om jag hinner med den, men det ska jag väl göra. Och här fick jag ett paket kuvert också i julklapp. C6. Ja, det är ju bra att ha när man ska skriva brev till kändisar och sådär så. Och jag håller på att samla på autografer fortfarande. Och det tänker jag inte sluta med. Och på fotografer så fick jag faktiskt en i julklapp med. Och den är ingen. Om ni syns ute i våra officer. Det här hänger här i alla fall. Jag har inte mobilen på mig så jag kan inte lysa upp här tyvärr. Men Emma Watson är det. En bild på Emma Watson från bilden från Harry Potter i alla fall. Sen bredvid bilden är det hennes autograf. Under autografen så står det Emma Watson, Harry Potter. Ja. Soinerts julmust har ju varit tradition. Det har jag fått i julklapp i flera år nu. Fast i år fick jag ovanligt mycket. Jag fick hela två sådana här lådor med 6 glasflaskor i varje, så är det inte runt. Och den här lådan här, den har jag inte öppnat än, men den andra lådan har jag öppnat, och som ni ser så har jag redan en lite lyckats på cykeln. Och sist men inte minst så här har vi ett par, jag fick ett par kofflor här med. Och de är riktigt sköna faktiskt. Jag köpte ju ett par tofflor på, jag tror det var på Lidl för några år sedan, men de var inget vidare faktiskt. Men de här märkar däremot rejäla. De är mycket tjockare och varmare än de jag köpte själv, och de verkar vara betydligt bättre kvalitet också. Nej, visst ja, det var alltså, jag höll på att säga att jag hade visat upp allt redan, men det är ju faktiskt några grejer till. Jag ska få se. Fick lite filmer här i alla fall, brukar jag ju få varje år. Ett par på Blu-ray. Den här filmen heter I, Tonya. Jag har inte sett hela, men jag har sett lite av den på TV. Jag tycker den har verkat bra, det jag har sett av den. Så det ska bli kul att få se hela nu med. Nästa film har jag sett hela ett par gånger, Escape Room. Det är en riktigt bra. Den kan jag rekommendera till er som inte har sett den. Sen den tredje och sista filmen jag fick, den har jag också sett ett par gånger. Alltså nu var det ganska länge sedan jag såg den. Compliance heter den. Den är riktigt bra faktiskt. Och det här är en sann historia, är det, som återberättas.
En grej som inte framkommer i filmen, det är att jag tänker inte berätta vad som händer, men i verkligheten så utspelar det sig det här på McDonald's. Men jag vet inte om någon anledning så ändrade de på just det i filmen. De ändrade det till något annat snabbmatsställe. De fick, kanske inte fick för McDonald's nämna att det var där det hände, men verkligheten var det så i alla fall att det här är en sann historia och det hände på McDonald's. Ja. Och sen fick jag en låda godis också från USA. Och den är fortfarande inplastad. Och Willy Wonka är nytt från Kalle och chokladfabriken. De har ju öppnat där på riktigt, gjorde de ju för ett antal år sedan och började tillverka Willy Wonka godis på riktigt. Och det är lite såna grejer här i lådan, eller? Men den här ska jag inte öppna nu, utan jag tänkte spara den här lådan till nyår. Ja, det var allt för den här videon, så nu får jag önska er en god jul och gott nytt år, så ses vi igen i nästa video. Skepp hoj på er!